Hej, nu är det på tal igen att förbjuda AR-15. Och det påstås felaktigt att det skulle vara lätt att bygga om dem till helautomatiska. Så låt mig upplysa speciellt politikerna som tror detta. När jag bodde i USA så hade jag ett antal AR-15 och jag undersökte det här ganska så noga. Jag hade också en verkstad där jag kunde tillverka lite enkla föremål. Men här har vi ett luftgevär som ni ser här. Det är ingen riktig AR-15. Polisen, hallå. De har faktiskt kommit hit och gjort husrannsakan för de trodde det här luftgeväret var ett riktigt vapen. Här bak så har vi då switchen för att byta mellan säkrad, enkelskott och helautomatisk. Och på en AR-15 så finns ju inte helautomatisk som option. Men på de militära versionerna som M4, där finns det 3 läger på den här switchen. Och i det 3:e läget så är det då full auto. Och för att kunna bygga om det från 2 till 3 så måste man ju först dela vapnet. Och det är de här sprintarna som ju inte finns på denna eftersom det här är ett luftgevär. Men det finns ett par sprintar här som man ska ta ut. Och sen får man ta ut de delarna som sitter här inne och byta ut det till en annan triggerenhet. Men den triggerenheten, det är alltså själva, jag kommer inte ihåg vad det heter på svenska, den kammen som triggaren, den som släpper kolven så den går fram här. Slutstycket menar jag, så den går fram. Och den kommer ju att utstå mycket hårda påfrestningar eftersom det skjuts, jag vet inte hur många gånger per sekund som den går fram och tillbaka här. Så det kan man inte göra i ett vanligt verktygsstål, i en vanlig maskin, i en vanlig verkstad som jag har här på gården. Utan det krävs ju en lite speciella saker för det. Och för att visa hur svårt det är så vill jag nämna att när jag satt kidnappad hos ELN-gerillan i Catatumbo, Colombia, de som nu är i krig, och jag kan lägga upp lite video som visar när de är i strid med bland annat såna här. Och han som höll mig då fången, som sa att han var elektriker, jag sa till honom, kan du ladda ur, göra en patron ur och låta mig titta på vapnet? Och först skrattade han och sen tänkte han efter, så han gör det klart om den är oladdad så kan du titta på den. Så det gjorde han. Han tog ur patronen, eller magasinet rättare sagt. Jag kommer inte ens ihåg hur man gör på det. Så tog ur magasinet, gjorde patron ur och lämnade över vapnet till mig. För det jag ville titta på det var, för det första, om det var en militär eller om det var en AR-15. Och för det andra om det hade någon märkning. Och det visade sig att det var en AR-15. Och den var helt slipad här med maskin. Alla märkningar var borta. Och det gör att jag misstänker att det var ett av de vapnen som CIA hade smugglat till Mexiko. Men den hade alltså ingen helautomatisk switch. Och de har ju ett stort behov. De skjuter mer helautomatiskt än de nästan gör i kriget i Ukraina. Och ändå hade han inte byggt om den till helautomatisk. Och det säger ju oss. Jag menar, de är ju faktiskt en väpnad gren av den venezuelanska regimen. Och i Venezuela har de vapenfabriker som tillverkar moderna former av AK-47. AK-107 tror jag de tillverkar nu, Kavim i Venezuela. Så de har ju tillgång till det. De skulle kunna ha gjort det. Eller det man gör i USA, om man har tillstånd till att ha ett helautomatiskt vapen, vilket är mycket svårt att få, det är faktiskt svårare i USA än i Sverige och det kostar jättemycket pengar. Då kan man köpa de delarna. Men de delarna, avtryckardelarna där, betraktas alltså som kulspruta i USA av den amerikanska lagstiftningen. Det är en kulspruta de delarna. Och det kostar massvis med pengar att få tillstånd att ha det. Så att påstå att man kan göra det enkelt är totalt felaktigt. Däremot, de pistoler som polisen har, Glock, där kan man enkelt sätta på en grej bak till som låser. Det är alltså inte själva
avtryckardelarna eller kammen, utan det är en grej som bara påverkar mekanismens logik. Och det är väldigt enkelt att sätta på. Och så får man helautomatisk pistol, 9 mm till exempel. Och det hade en annan av kidnapparna i ELN med en magasin här på 50 patroner. Så polisens pistoler är mycket enkla att bygga om till helautomatiska. Och de delarna kan man köpa på den svarta marknaden här och var i världen. Det är inget svårt. Men att göra om den här till helautomatisk är mycket svårt om man inte har en mekanisk verkstad. Och har man det så är det mycket enklare att bygga en k-pist från grunden. Busenkelt att göra en k-pist som skjuter från öppet patronläge. Och bygga om den här är, skulle jag påstå, svårare. Du kan förresten titta på mina tidigare videor. För att anledningen till att jag argumenterar för att man ska tillåta de här för jakt är, för det första så är de ju bra för jakt. Och för det andra, i händelse av krig så kan svenska staten låta tillverka de här delarna och men låna ut dem till jägare som har AR-15 och AR-10. Och de kan stoppa in dem, för det kan man göra själv. Stoppa in dem, använda dem i en milis, i ett hemvärn. Och när kriget är slut återlämna dem. Återinstallera de vanliga. Och det gör att vi kommer att få en enorm ökning av eldkraft i händelse av krig. Och det ökar ju givetvis vår försvarsförmåga och minskar intresset för fienden att försöka invadera. Därför är det som jag argumenterar för det här. För Sveriges säkerhet. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proud